Välbesökta campingar, hotell, badplatser och festivaler är ju ett signum för Sommar-Skellefteå. Och idag ska vi faktiskt prata om lite event som kommer att hända under den här sommaren och annat som är på gång. Och vad är då bättre än att jag har med mig Maria Broman som är VD för Visit Skellefteå. Välkommen Maria! Tackar, tackar! Vi kan väl börja med att titta på det här spännande konstverket som vi har bakat för oss. Berätta lite grann om det och vad är det då som händer? Det här är en muralmålning av Kristina Westerbo, Västerbottenskonstnär, bosatt i Umeå och uppvuxen i Lycksele. Och det är vi på Visit Skellefteå som har investerat i den här muralmålningen. För att ge tillbaka till Skellefteborna, för att vara en del av Wall Street Festival och för att bidra till utvecklingen av stadskärnan. Kan du berätta lite mer om vad är The Wall Street Festival för någonting? Det är en konstfestival som sätter fokus på konsten i det offentliga rummet. Och den pågår nu under 3 månader från 1 juni till 31 augusti här i Skellefteå och samtidigt också i Varberg och i Nacka. Jag pratade lite grann också om evenemang i inledningen. Hur viktiga är de för Skellefteå och hur påverkas vi av alla evenemang som sker här? Ja, men de är ju vår viktigaste resanledning. Näst efter att hälsa på släkt och vänner är den absolut viktigaste resanledningen till Skellefteå. Så evenemangen är enormt viktiga. Och det händer ju väldigt mycket just under sommaren. Och man kanske oftast så tänker man på de här stora evenemangen. Ja, men ta Summertime, Trästock, alla evenemangen inne i Sara kulturhus. Men det pågår ju evenemang runt om hela kommunen och framförallt under sommaren. Vi har Burträsksvängen, Watercross i Bygdsiljum, Countryfestival i Skråmträsk, Midnattssolsloppet och andra motorevenemang i Fällfors, Bitsocker i Boviken, Örocken ute på Gåsören för att nämna några. Så det sker ju massor med evenemang runt om i hela kommunen. Det är svårt att hinna med allt helt enkelt. Högsäsongen för besöksnäringen närmar sig också. Vad är känslan nu inför den kommande sommarsäsongen? Ja, men den är ändå god. Jag tycker att det känns spännande med Wall Street. Jag menar, där får vi får lyfta fram både lokala konstnärer men även kända namn som Jakob Dahlgren, Ebba Bolin finns ju representerade till exempel. Och det kommer också sätta fokus på övrig offentlig konst. Vi kommer upptäcka den på ett helt nytt sätt, tänker jag. Så det känns jätteroligt med Wall Street och som sagt alla evenemangen som vi nämnde. Norrmännen blir extremt viktiga den här sommaren kan man säga. Efter en lite tuff vår för många restauranger och butiker och sådär och boendeanläggningar så blir ju det är jätteviktigt att norrmännen hittar till Skellefteå i sommar. Så jag är lite orolig just nu över den starka svenska kronan. Men... Jag förstår. Har vi någon koll på bokningsläget just nu? Ja, men det ser hyfsat ut. Det är ju en allmän trend att människor bokar senare och senare. Så att backar vi 10 år, ja men då var det det bokat och klart vid den här tiden. Men det är ju inte så längre utan man bokar ju allt senare. Så att men det ser hyfsat ut inför sommaren så vi har goda förhoppningar att det ska bli en bra sommar. Tusen tack Maria och tack till alla som har lyssnat. Och vart kan vi nu, om man vill veta vad som händer, finns det någonstans där vi kan titta på vilka events och så vidare? På visitskellefteå.se, på evenemangskalendern där finns de flesta, inte alla, men de flesta evenemangen finns samlade där. Tusen tack Maria och tusen tack till alla er som har lyssnat. Vi syns igen om ett par veckor.